Det är dags att titta på ytterligare en tillämpning av grafritning. Och den här gången är det för att visa en olikhet. Så vi kan använda grafritning för att visa olikheter till exempel. Och det vi ska göra här det är att vi ska visa att följande olikhet är sann. Vi ska visa att cosinus x är strängt större än 1 minus x2 genom 2 för alla positiva x, det vill säga för alla x strängt större än 0. Och om vi tittar på vad uppgiften går ut på, vad det står här egentligen, så det vi vill visa att för positiva x gäller att funktionen cosinus, som jag ritar ut cosinus på positiva x här, den ser ut någonting sånt, att den ska vara strängt större än 1 minus x2 genom 2. Och funktionen 1 minus x2 genom 2, det är ju en upp- och nervänd parabel som startar i 1 här och sen så går ner på detta viset kanske någonting. Så vi ska visa helt enkelt, så det här är alltså 1 minus x2 genom 2 och det här är cosinus x. Och vi ska visa att situationen är som i figuren, att om x är strängt större än 0, ja då ligger cosinus x ovanför 1 minus x2 genom 2. Men det är ganska svårt att göra det här direkt genom att rita graferna och jämföra. Så själva tricket här det är att man istället försöker visa att differensen mellan de här två är större än 0. Så den här differensen är större än 0 när x är större än 0. Och då kan jag uttrycka det på följande sätt. Så den här olikheten, om jag flyttar över den här biten till andra sidan och byter tecken, så kan jag uttrycka det här som att cosinus x minus 1 plus x2 genom 2 ska vara strängt större än 0 för alla x större än 0. Och det är lättare att visa den här olikheten. Så jag flyttar över allting så jag har 0 på ena sidan. Och det jag gör nu det är att jag döper vänsterledet här till någonting. Till exempel f av x. Så egentligen det enda jag behöver visa här det är att funktionen f av x som ser ut så här är större än 0 när x är större än 0. Det vill säga att grafen för denna ligger ovanför x-axeln när x är större än 0. Och då behöver jag egentligen bara rita grafen för f av x precis på vanligt sätt. Så idén är att flytta över så vi har 0 på ena sidan och sen rita grafen för f. Och använd den för att visa att olikheten är sann. Och rita grafen det gör jag precis på vanligt sätt. Så jag deriverar den här funktionen helt enkelt. Och då får vi minus sinus x. Och vad får jag mer? Jag får plus 2an åker ner, jag får plus x. Så nästa steg här är att hitta nollställen till den här och kolla tecknet på den här. Och det är kanske inte så lätt här när vi har blandat x och sinus x. Men om jag skriver den så här så står det x minus sinus x. Och då vet jag faktiskt att x är alltid större än sinus x. Det är en sån klassisk olikhet om x är större än 0. Och nu tittar vi på fallet när x är större än 0. Och den olikheten kommer ifrån enhetscirkeln. När vi jobbar med radianer, och det gör vi nu, så har vi ju x, det är längden på cirkelbågen, medan sinus x, det är höjden på den här linjen. Så sinus x har vi, det är höjden på den här. Och då har vi sett tidigare att om x är större än 0 så gäller det att x är strängt större än sinus x. Så det gäller för x större än 0. Så jag kan säga att här är f'x större än 0 då x är strängt större än 0. Så gör jag en teckentabell så blir den väldigt lätt här. Jag tar med nollan, där är min startpunkt. Men sen därefter så är f'x positiv helt enkelt. Och det betyder att f av x är strängt växande. Så den är strängt växande här. Och i och med att fx är en kontinuerlig funktion så är den även strängt växande från nollan här. Och det enda jag behöver ta reda på nu det är vad som händer i 0. Så vad händer då x är lika med 0? Så jag beräknar f av 0 helt enkelt. Och då sätter jag in f av 0 så får jag cos 0, det är 1. Så jag får 1 minus 1 plus 0. Så det är lika med 0. Så jag ska ju visa den här olikheten för x större än 0. Men det går ju bra givetvis att räkna ut vad fx är i nollan. Så jag kan räkna ut i nollan ändå och det är 0. Så ska jag rita grafen. Ska jag rita grafen för fx så är den alltså 0 i nollan.
Och så är den strängt växande när x är större än 0. Så den ser ut någonting sånt här. Och den är strängt växande även om jag skulle ta med punkten 0. Och då ser jag här från grafen att när x är strängt större än 0 så är också fx strängt större än 0. Och det var precis det jag skulle visa, att fx var strängt större än 0. Och då är beviset klart. Så vi tittar helt enkelt bara på grafen och försöker visa precis detta. Jag tänkte jag skulle göra en kommentar här också. Så nu visar jag att det här var sant för alla x större än 0. Men det hade gått bra att visa det här för alla x skilt från 0 också. Så även alla negativa x är det här sant för. Och varför är det det? Ja, vi konstaterar här att fx, tittar vi på den, så är fx, f, det är en jämn funktion. Så f är jämn. Så om jag tar f av minus x så får jag cosinus av minus x minus 1 och så har jag plus minus x i kvadrat genom 2. Men cosinus här är jämn. Den är ju lika med cosinus x. Och tar jag minus x i kvadrat så får jag ju x kvadrat. Så jag får tillbaka samma funktion. Jag får f av x. Och vet jag att f är jämn, då vet jag också att grafen här är speglad i y-axeln. Så nu ska jag rita den här. Så den är speglad i y-axeln. Och då kommer det här även vara sant. Den ligger ovanför x-axeln även för negativa x. Så det enda fallet där den inte är strängt större än 0, det är då i nollan. Så den här var sann även för negativa x.